mina glada ekonomistudenter, vi håller på att räkna på lager och nu tänkte jag att jag skulle göra en uppgift här tillsammans med er på kapitel 2 och det är uppgift 2.8 i er bok där man ska beräkna det genomsnittliga lagret och räntekostnaden för lagret av en lampaffär. Affären har inventerat 3 gånger under det året som har varit och det var första gången i april och andra gången i augusti och tredje gången i december. Men de gjorde också det vid årets slut, början av förra året eller precis i början av detta året. Så de hade en beräkning på värdet av lagret då också. Så det finns en fjärde gång alltså. När man räknar ut genomsnittliga lagervärdet så tar man det inventerade värdet, alltså det värdet på som man har varit i lagret och beräknat fram att man har. Man går ut i lagret och räknar alla varorna och gångar det med vad de är värda. Och slår ihop det och delar med antalet gånger som varulagret är beräknat. Så vid årets början var det 460 000. Den 30 april var det 530 000. Den 31 augusti var det 410 000. Och den 31 december var det 480 000 kronor. Totalt så blir detta 1 880 000 kronor. Och så delar man det med antalet gånger som man har inventerat och räknat varorna för att få reda på ett genomsnitt. Och i detta fallet så var det ju 4 gånger. Då får du ett genomsnittligt värde på 470 000 kronor på detta lagret. Så i genomsnitt så har du haft det värdet under hela året. Och det är väl klart att ni förstår att vissa dagar har det varit högre och vissa dagar har det varit lägre. Men det här är ett slags riktmärke, så i genomsnitt ligger det på 470 000. Sen vill företaget veta om vi hade gjort någonting annat med de här pengarna istället för att ha dem bundet i kapital i lagret. Så vi hade kunnat göra någonting annat. Vad hade vi då kunnat göra som hade gett oss någon bra avkastning? Och företaget de räknar med en kalkylränta på 16%. De tänker sig alltså, hade vi kunnat göra någonting annat med de här pengarna så hade vi kunnat tjäna 16% på det. De säger inte vad det är de ska göra utan bara att kalkylräntan är 16%. Och det som man då kunde ha tjänat på att göra annat med det här lagret är ju också det som man går miste om för att man har pengarna bundet i lager. Och det blir ju också en slags kostnad för lagret, alltså en räntekostnad. Då räknar man ut det genom att ta det genomsnittliga lagret som var 470 000 gånger 16% och som är 0,16. Då får man reda på att det är 75 200 kronor. Så om vi inte hade behövt ha något lager, vilket vi behöver ju i den här butiken, men låt säga att om vi inte hade behövt det. Och hade kunnat göra något annat med pengarna och få 16% avkastning på det. Då hade vi fått 75 200. Det går vi nu miste om. Och det blir således räntekostnaden. För kapitalet som är bundet i lampor på lagret. Hoppas detta hjälpt er. Och lycka till med studierna. Titta gärna på vidare uppgifter om ni behöver mer hjälp.